Stabs assistentutbildningen anordnas av Svenska Lottakåren och är gemensam för de frivilliga försvarsorganisationerna som är knutna till Försvarsmakten. Jag vill bli stabsassistent för att bidra till hemvärnets förmåga att kunna lösa de uppgifter som de är ämnade att lösa. Stabsassistentens huvudsakliga arbetsuppgift är att se till att inkommande och utgående meddelande hanteras på rätt sätt så att informationen når rätt person i rätt tid. Stabsassistenten har mycket personkontakt, behöver vara serviceinriktad och klara tidvis hög arbetsbelastning. Man ska vara stabsassistent om man tycker om att vara någonstans där det händer saker. Och man ska vara stabsassistent om man gillar lite utmaningar, testa sig själv. Det är fantastiskt roligt att jobba som stabsassistent just för att man är med i ett gäng. Det blir jättefin kamratskap, man lär känna massor nya människor. Och det tycker jag är jätteroligt. Så det är en anledning till att vara stabsassistent tycker jag. Stabsassistenten har också kunskap om hur sambandsmedlen på staben fungerar. Allt ifrån radio till telefon och datorsystem. Ofta dessutom med kryptering för att inte obehöriga ska kunna läsa informationen. Stabsassistenten är också den som ansvarar för att kartan är uppdaterad med alla relevanta händelser så att hela staben vet hur läget hos de egna förbanden är och var motståndaren befinner sig. Utmaningen med att vara stabsassistent är att det bitvis kan vara väldigt stressigt och att du måste behålla lugnet i de mest intensiva stunderna. Svenska Lottakåren är en av flera frivilliga försvarsorganisationer som bidrar till försvaret av Sverige. Som frivillig personal är det i grund och botten soldater och varje år övar det för att upprätthålla sin kunskap och för att ta till sig ny. Ja, men du ska vara stabsassistent för att det är förbannat kul att prata i radio.